Hej, Eva Strömblad heter jag. Jag är kommunpolis här i Lerum. Fredag den 16 juni mellan klockan 11 och 14. Då finns jag här på Floda torg. Då vill jag ha reda på om du känner dig trygg i Floda. Vi har tillsammans med kommunen ett medborgarlöfte sedan i februari för att öka tryggheten här i området. Och jag vill att du kommer hit den 16 juni för att tala om detta och ge mer exempel på vad vi kan göra. Så välkommen hit 16 juni mellan 11 och 14. Då träffar du mig, mina kollegor, representanter för kommunen och även vårt mobila poliskontor. Välkommen, tack!